Hej allesammans, välkomna. Det var jättetrångt här för bara 2 minuter sedan och nu är det fullt. Det var ju kul. Välkomna till Briggen, Tre Kronor, fina fartyget. Där vi, Henrik Hamrén heter jag, kommer från Stockholms universitet, Östersjöcentrum. Och vi har då tillsammans med, nu ska jag rabbla upp alla här, Kemikalieinspektionen, Hållbara hav såklart, Trossa och Länsförsäkringar. Kör lite seminarier här ombord om Östersjön i allmänhet och just nu mikroplast i synnerhet. Jag ska inte prata så länge, men jag ska säga så här att när jag började på Östersjöcentrum på Stockholms universitet för 2 år sedan ungefär så hade jag ingen aning om vad mikroplast var knappt. Jag förstod att det var någonting litet och att det eventuellt kunde vara skadligt för oss och djur och växter och människor. Då pågick det forskning och vi började också forska. Forskare hos oss började titta på det här med de skadliga effekterna på havet och var det kom ifrån, hur mycket. Alla de här grundläggande frågorna som vi har så himla bra koll på när det gäller massa andra saker i Östersjön. Det är ett av världens mest studerade hav så vi vet jättemycket. Men mikroplaster är liksom ett relativt ungt forskningsområde där vi fortfarande... Där forskarna försöker ta reda på basfakta helt enkelt för att sen kunna göra åtgärder. Samtidigt som ni säkert känner till så har det senaste svenska regeringen till exempel har föreslagit att man kanske ska införa ett förbud mot det här i kosmetiska produkter. På EU-nivå pågår det också den här typen av diskussioner och som jag förstår det nu är det ganska stor press på kommissionen att de ska... ta tag i den här frågan. Det har de inte velat göra på flera år. Så det är liksom 2 processer. Den ena är kunskapsmässig kan man säga. Forskningen försöker ta reda på så mycket som möjligt så att man gör rätt åtgärder. Och att man gör rätt när man till exempel förbjuder saker. Och den andra är politisk där man känner att vi måste göra någonting. Vi tänkte prata om detta. Kan Sverige ta ledartröjan i arbetet för ett EU-förbud mot mikroplast i kroppsvårdsprodukter? Det är titeln idag. Och jag tänkte börja med att presentera Marie Löv, forskare hos oss på universitetet, som ska ge en kort bakgrund kring kunskapsläget, så mycket vi vet idag. Varsågod. Tack Henrik. Hörs jag bra? Jag tycker att det här är en så talande bild. Den heter, bara för att du inte kan se det, så betyder det inte att det inte finns här. Och det handlar om det här, den stora mängden plastskräp som vi tillför havet. År 2010 så tillförde vi mellan 4,8 till 12,7 miljoner ton plastskräp. Och det här motsvarar 1 till 2 fulla sopbilar med plastskräp som skulle tippas i världshaven varje minut. I hela världen. Och det är både det här stora skräpet som vi kan se, förpackningar, plastpåsar, men det är även mikroplast, små plastpartiklar att vi inte kan se dem med blotta ögat. Och det är de vi ska fokusera på idag. Vilka effekter har de och var kommer de ifrån? Det är så här vi är vana att se bilderna när det gäller plastskräp i havet. Stort skräp som sjöfåglar äter och djur trasslar in sig och skadas eller dör. År 2050 så räknar man med att 99% av världens sjöfågelpopulationer kommer att ha ätit plast. Men mikroplasten, det är små partiklar och den vanliga definitionen är att de är mindre än 5 mm. Ofta använder man också en nedre storleksbegränsning. Om de börjar vara neråt en tusendels millimeter så kallar man dem för nanoplast. Det kan vara sfäriska partiklar, de kan vara runda, de kan vara oregelbundna, det kan vara fibrer. Och det kan vara en mängd olika plastmaterial som kommer från olika källor. Just det här är både de blå och de vita partiklarna i plast. Och det här är från en kroppsvårdsprodukt, en skrubbkräm som vi har filtrerat fram. Plasten, beroende på vad det är för plast, så har den olika egenskaper ute i miljön. Men när de är så här små, är det någonting som kan skada organismerna i havet? Här ser vi en liten hinkräfta, ett litet kräftdjur som är kraftigt förstorat. Och den här har fått äta plastpartiklar som är inmärkta, så att vi ska se dem lite lättare. Det man ser i havsmiljön det är att alla djur, från små djurplankton som den här, upp till fåglar och marina däggdjur, får i sig plast och mikroplast. Och man ser också att den går uppåt i näringsväven. Så att smådjur äter plasten och så blir de uppätna av någonting större som också får i sig plasten via den källan. Om djur får i sig mycket plast, då kan de drabbas av undernäring eller svält.
Och det här beror på att plasten kan fylla upp mag- och tarmkanalen så djuren upplever en falsk mättnad. De känner att de är mätta men de får inte i sig den näring de behöver. Ju mindre partiklarna är, desto större risker kan de innebära i miljön. Små partiklar kan passera över mag-tarmkanalen och komma in i kroppen. In i celler och in i vävnader där de kan ansamlas och leda till olika typer av skador. De kan blockera organ, de kan leda till inflammation. Men mikroplasten kan också ta med sig farliga ämnen in i organismerna. Plasten är små beståndsdelar som den är byggd av. Olika tillsatsämnen som flamskyddsmedel och mjukgörande ämnen. De kan läcka ut ifrån plasten i det här låga pH som är i mag-tarmkanalen och komma in i djuren. Plasten kan också dra till sig miljögifter som finns ute i havet redan. Beroende på vad det är för koncentrationer i djuret redan ifrån den föda de äter och vilka koncentrationer plasten har så kan det här även vara ytterligare en väg in i djuren. Man har också sett att en mikroplast kan skada algers fotosyntes och celler. Och i en studie som forskare gjorde från Lunds universitet så tittade man på vilka effekter det blev på fisk, på ruder som fick äta sådana här kräftdjur som fick äta de här algerna som hade odlats tillsammans med den här allra minsta plasten, nanoplastpartiklarna. Och de fiskarna drabbades av förändringar i muskler och hjärnan och även beteendeförändringar. De simmade inte på samma sätt, betedde sig inte på samma sätt i stim. Och en annan studie som har tittat på effekter på fisk är en alldeles nypublicerad av två forskare från Uppsala universitet. Här tittade man på mikroplastkoncentrationer som är mer naturliga. De ligger ungefär i nivå med vad man kan hitta i Östersjön. Och då exponerar de små abborryngel för den här mikroplasten. Och det man kunde se var att abborrynglen verkade föredra att äta mikroplasten istället för sin vanliga föda, djurplanktonen. Så att ju mer plast det var i behandlingen, desto mer plast fick de i sina magar. Och det här ledde till att fiskarna fick, de små ynglen fick ett förändrat beteende. När de känner signalen av att det finns en rovfisk, ett liten gädda i närheten, då ska de stanna, frysa och inte röra sig för att undgå upptäckt. Men fiskarna blev mer dumdristiga eller modiga så att de simmade i högre utsträckning och blev också då uppätna i högre utsträckning. Och det här gav dem en sämre överlevnad. Man såg också att när man exponerade äggen för mikroplasten så var det färre yngel som kläcktes. Och i en högre koncentration som var 8 gånger så hög som den här så såg man att de växte också sämre. Och här var det en 100% dödlighet. Alla fiskarna här blev uppätna av en rovfisk. Hur ser det ut i Östersjön? Det finns inte så jättemycket studier gjorda. Men det vi kan se är, om man tittar, här är en studie som har tagit lodräta prover. Och då hittar man från 100 till 7500 partiklar per kubikmeter, alltså per 1000 liter vatten. En annan studie av Kerstin Magnusson som är här idag hittade inte ens en partikel per kubikmeter när man går upp och tittar på större partiklar. Så att det ser man också i andra studier att man hittar fler av de minsta partiklarna. De som vi såg har förmåga att tas upp av fler djur och kanske innebära skadliga effekter. Varifrån kommer mikroplasten? Det man ofta nämner när det gäller spridning av mikroplast i miljön så är det bildäck, slitage av däcken och konstgräsplaner. En normal stor konstgräsplan behöver fyllas på med de här små, små prickarna, de här granulaten som ni ser i bilden, mellan 3-5 ton varje år på grund av att de förlorar partiklar till miljön och att de kompakteras. Och de här kan komma till miljön via avrinning direkt ifrån broar eller via dagvatten. Vi har källor som kommer via reningsverken som tvätt av flis och textilier, andra syntetmaterial. Och så har vi kroppsvårdsprodukter som tandkräm och skrubbkräm där man tillsätter mikroplast avsiktligen för att ge en rengörande, pilande, skrubbande effekt. Vi har källor som sker direkt eller i anslutning till havet som båtbottenfärger. Färgen på fartyg och fritidsbåtar slits när de är ute och kör. Och även när man skrapar i nära anslutning till havet så sprids den här färgen ut i havsmiljön. Och det vi brukar kalla för frigolit, expanderad polystyren från brygger och flytredskap, kan också ge upphov till väldigt många små partiklar när det här slits. Vi har primär mikroplast, de här
partiklarna som, eller de här små pellets som industrin tillverkar. Och de kan också spridas till miljön i samband med tillverkningen eller lastning, lossning. Och en källa som man inte pratar om lika ofta, men som det var det jag nämnde i början, allt det här stora plastskräpet som vi tillför havsmiljön. Det här ligger kvar ganska länge, men det slits också. Både av mekanisk nötning om det hamnar i strandzonen, men även UV-ljuset gör att det här plasten blir skörare och bryts ner till mindre och mindre beståndsdelar. Och Naturvårdsverket har ett regeringsuppdrag nu där man tittar på vilka är källorna till mikroplast och vad kan man göra åt det. Och här har IVL, Svenska Miljöinstitutet, uppskattat hur mycket kommer ifrån de här olika källorna. Och det vi ser är att däck- och vägslitage, det är den största, följt av konstgräs, tvätt av textilier, båtbottenfärger, pellets, färg från byggnader, bojar och brygger, kosmetika, fiskeutrustning, hantering av matavfall och hushållsdamm. Det vi också kan se här är att det är otroligt svårt att uppskatta hur mycket mikroplast som faktiskt genereras. Så att vi har en ganska stor skillnad mellan en lägsta uppskattning och en högsta uppskattning. Men det här säger inte så mycket om hur många av de här partiklarna som hamnar i havsmiljön. Så IVL har gått vidare och tittat på hur mycket av det här räknar vi med kan komma till hav. Och då är det för 6 av de här källorna som man kan göra den beräkningen. Och då ser vi att båtbottenfärg är den största källan till mikroplast. Följt av bojarna och bryggorna och fiskeutrustning. Men även här har vi en osäkerhet i hur stor mängd plastpartiklar det faktiskt handlar om. Kosmetikan här, den ligger på 1,3 ton per år för Sverige. Men hur mycket handlar det om för hela Östersjöns avrinningsområde? Vi har tittat på det i en policy brief och enligt våra beräkningar så handlar det om 130 ton mikroplast som används i kosmetiska produkter i Östersjöns avrinningsområde varje år. Och avrinningsområdet är alla landområden runt Östersjön vars vatten hamnar i Östersjön. Sen beroende på vilken rening som man har i reningsverken så kan det vara allt ifrån bara någon procent till kanske 30% som så småningom kommer ut i havet. Och det här gör att vi ser att flera tiotals ton mikroplaster tillförs Östersjön ifrån den här källan varje år. Ju mindre partiklarna är, desto större utsträckning passerar de genom reningsverken och kommer ut. Så varför fokuserar vi på den här källan när det inte är en av de största? Vi har gjort det för att den är lätt att åtgärda relativt sett jämfört med de andra. Det är svårt att angripa slitaget ifrån däck, för vi måste ha säkra däck på våra vägar. Men här har vi plastpartiklar som tillsätts i skrubbprodukter. Här finns det gott om bra alternativ. Industrin håller på och fasar ut och ersätter mikroplasten med andra alternativ som inte innebär en risk för miljön. Som socker, salt, mineral, krossade skal eller kärnor. Och det är väldigt positivt att vi ser den utfasningen. Den svenska branschorganisationen och den europeiska branschorganisationen rekommenderar sina medlemmar att fasa ut mikroplast i rengöringsprodukter och skrubbprodukter. I höstas så gjorde Kemikalieinspektionen en butiksundersökning. Och i den undersökningen så hittade man mikroplaster i ungefär 40% av skrubbprodukterna. Är det fortfarande ett problem? Skulle konsumenten kunna välja bort det här istället? Det kan man tänka sig. Men det kan vara lite svårt att hålla koll på alla olika beteckningar som finns. Och vända på förpackningen och läsa det finstilta. Och den här utfasningen som vi ser, som är väldigt positiv, den ser vi just skrubbkrämen och rengöringsprodukterna. Men mikroplasterna är kvar i andra produkter som i puder, ögonskugga, läppstift, mascara etc. Och i en rapport till EU-kommissionen i början av det här året så säger de att det kan vara väldigt höga halter av mikroplast i sådana här produkter, upp till nära 100%. Så vad handlar det om totalt sett? I samma rapport så visar man att det här visar hur mycket mikroplast som släpps ut ifrån europeiska kroppsvårdsprodukter från olika kategorier.
Och här ser man det här segmentet som sköljs av som rengöringsprodukterna. Och det här är vad branschen åtagit sig och sagt att vi kommer att fasa ut det här. Så här ser vi en väldigt positiv och ganska drastisk minskning. Men vi ser också att det är andra produkter som klassas som leave-on som man behåller på kroppen, som till exempel kan vara solkrämer eller makeup och deodorant, så ser vi att osäkrare siffror för det här segmentet, men det är ändå en ganska stor summa, runt 4 000 ton varje år som används i de här produkterna. Ytterligare en fråga som är värd att lyfta kring den här industriledda utfasningen är vilken definition man väljer av mikroplast. Det är väldigt viktigt att man inte har en nedre storleksgräns där vi säger att vi tar bort plastpartiklarna ner till en viss storlek, men sen är det okej. Eftersom de mindre partiklarna som vi såg har större benägenhet att komma ut via reningsverken ut i miljön och större benägenhet att tas upp av olika organismer och orsaka skada. Det är också viktigt att man får bort plasten ifrån de produkter och inte byter ut den till någonting annat. Det finns signaler på att man ersätter plast som är baserad på olja med plast som är baserad på stärkelse, till exempel ifrån majs. Och det kan ju låta väldigt bra. Men den här plasten innehåller ju också additiv, tillsatsämnen, för att få sina önskade egenskaper. Och den har inte en tillräckligt snabb nedbrytning i miljön för att kunna klassas som säker. Så vi ser de här positiva signalerna på att vi har en utfasning. Men frågan är om det här räcker. Tusen tack, Marie. En applåd tycker jag hon kan få där, va?